Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Bilen har lämnat fältet. Invändigt favoriten är ett Nocho. Utifrån kommer också längst ut nummer 8, Elia. Galopp för nummer 3, Rexoni. 8, Elia har tagit hand om ledningen. Ur den första kurvan då med 8 Elia före 5 Santis flicka. Favoriten är ett Nocho. Fjärde häst 9 Sweet Lane upp till passering 500 meter efter en 11,7. 8 Elia före 5 Santis flicka ut som första häst i andra spår. Favoriten är ett Nocho. Sedan är det 9 Sweet Lane och 2 Digital Roof. Invändigt sedan 4 Mischief Managed i andra spår 6 Amo Riverside. Sedan också nummer 7, Let's Face M, luckat till 3, Rexoni. Ut på sista bortre långsidan leder nummer 8, Elia. Galopp i kön för nummer 7, Let's Face M. 8, Elia med favoriten. Ett Nocho snett på utsidan på väg upp till passering 1000 meter efter en 13,5. Ryggledan för nummer... Diskvalv ser nummer 7, Let's Face M, Stefan Persson. In i sista sväng, 8 Elia med ett Nocho på utsidan följd av 5 Santis flicka och nummer 2 Digital Roof. 8 Elia på utsidan nummer 1 Nocho. Där bakom 5 Santis flicka och 2 Digital Roof. Ett Nocho har kopplat greppet in på upploppet. Jagas nu närmast av nummer 2 Digital Roof. Ett Nocho, några längder före nummer 2, Digital Roof. Ett Nocho leder, 2 Digital Roof försöker. Men det är alltjämt en säker ledning för nummer 1, Nocho.